berätta vart är vi någonstans? Just nu är vi på Östermalm. Vi ska spela in premiäravsnittet av Chowtime. Din guide till mat i vårt avlånga land. Ska vi klappa eller? Nej, vi går rätt in. Varmt välkomna till Chowtime. Premiäravsnittet idag. Jag och min barndomskompis Gustav ska testa smörgåsar i Stockholm. Idag börjar vi på Schmaltz här på Östermalm. Haka på! Schmaltz öppnade upp i februari 2019 på Nybrogatan. Du får viben av en riktigt klassisk New York-deli med svensk tappning. De fokuserar på lite sköna creamlock bagels. Vi ska testa deras Reuben idag. Och jag ska vara helt ärlig och säga, jag har gjort research där lite för många gånger. Reuben är alltså, vi surrar oxbringa. Det är en Russian dressing. Det är lite emmentalerost som är smält. Surkål, senap i ett välgrillat rågbröd. Ja, i mitt tycke kanske är den ultimata smörgåsen. Men... ja. Vad är det egentligen det ultimata smörgåsen om du ska vara sådana? Uff, jag gillar ju Cuban sandwiches. Gamla cubanos som de kallas, med långbakat fläsklägg, lite senap, pickles och smörgrillat bröd. Det är väldigt nyttigt. Det är väldigt, ja, det är sjukt gott är det. Men vilka era smörgåsar som ni brinner för? Kommentera och likea. Jag måste öva på det där alltså. Nu står vi utanför Schmaltz och ska testa deras Reuben sandwich. Jag tycker att det är den bästa i hela Stockholm. Har ni några andra favoriter får ni gärna kommentera. Men vi går in. Tjena! Vi ska testa lite smörgås också. Vi börjar här. Sen får vi leta oss vidare. Får se hur många vi pallar dagen till här. Den där ska inte jag dricka. Jag ska köra bilen på. Ja, nu sitter vi på Schmaltz. Spännande. Väntar på att få in en liten Reuben. Som sagt, vi jobbar oxbringa, en Russian dressing, lite smält emmentalerost, senap, surkål, icke att förglömma, på ett grillat rågbröd. Jag ser fram emot den här. Det här är en stor favorit i Stockholm. Nu tror jag mat runt hela munnen. Men det hör väl till? Nej, det är så sjukt bra. Som jag har nämnt några gånger tidigare, det kan vara en av Stockholms absolut bästa smörgåsar. Gå hit, ta deras Reuben, ta deras lockspegel. Jag vill även rekommendera deras kycklingsoppa. Som är jättegod. Gjord i konstens alla regler. Vill du ha en hemma... Du blir varm i själen när du äter den här maten. Det som är jävligt nice också, det är ju att det är, toppen är ju grillad, men inte botten, så den är lätt att bita igenom. Annars så skär du upp halva jävla käften. Ja, men det här är så jävla god. Det är löjligt. Ja, nej, vi gör det. Ska vi ha nästa? Nästa blir bar Skitchiate. Och sen så Sandhäxan. Och sen till sist ska vi avsluta på Stigbergets fot. Och då är en liten Philly steak sandwich. Det låter som en bra runda. Ja, men det blir en bra löprunda i morgon i alla fall. Så man överlever det här. Ja. Där skulle vi kunna sitta hur många timmar till och äta x antal Reuben sandwich till. Men vi ska vidare till bar Skitchiate. Haka på! Ja, vi rullar vidare på mackturnén. Nästa upp bar Skitchiate. Någlunda nystartat av Kristoffer Åström. De har fan 4 ställen nu och öppnat ganska många på kort tid. Vi ska testa den på Fleminggatan.
Och efter det så bär det vidare mot kanske den mest omtalade smörgåsfabriken vi har i huvudstaden. Exakt, Sandhäxan. Som komiskt nog också är Sandwich på engelska. För den som inte har lagt märke till det. Jag varnar er redan nu. Det kommer vara mycket pappahumor på den här kanalen. Så heads up! Det känns som att det är typ ett måste. Vi hann ju inte komma så jävla långt. Jag tänkte att vi skulle vidare till Bar Schicchiate här. Men som en kallning från ovan så hittade vi en grilled cheese. Den måste vi testa, känns det som, va? Den luktar mumma. Hej! Vi är lite sugna på en grilled cheese. Ja, men en bit in i alla fall. Sen får du komma på efterkälken. Passa på att säga det här för första gången. Gillar ni det ni ser, glöm inte att följa oss. Slå på den där lilla bling! Klockan i hörnet och kommentera vart ni vill att vi ska testa härnäst. Stay tuned, everyone. Vad har vi på den här då? Vad är det? Ja, på den här är gruyère, cheddar och epoisse. Perfekt. Tre ostar bara. Mm. Rätt in. Kolla, det rinner ut här också. Det kommer bli så jävla mätta idag. Men vilket ställe. Gå dit. Vi har 80 ostar att välja på, så något smarrigt ska ni nog kunna hitta. Trevligt att man fick en liten gazpacho till också och liksom kyla ner efter en varm och ganska mäktig ostsmörgås. Mm. Den här var jävligt god. Det kommer liksom en bomb av olika ostsmaker. Sjukt bra crisp i själva brödet. Och ja, du får den här komfortkänslan. Alltså kolla på det här. Det är liksom, det är så mycket ost. Hur äter du din grilled cheese? Längs en vägg eller sitter du ner? Jag rekommenderar, det här funkar skitbra, det är också. Lite mysigt här ändå. Jag har också ost som hänger från min tumme. Något så enkelt som kan vara så jävla gott också. Det är fantastiskt. Bra mix av ost, för det, jag tycker det, ärligt talat tycker det är rätt svårt att göra en riktig bra grilled cheese. Mm. För du behöver verkligen hitta mixen av ostar. Ja, alltså... du vill ha en som liksom krämar till så blir så där lite seg och sen en som ger smak. Mm. Sen så tycker jag, alltså knepet oftast är att du steker den på typ mediumvärme. Mm. Ganska länge ändå. Mm. Annars så bränner du liksom brödet och så får du inte uppsmält graden på osten ordentligt heller. Oh, wow! Här soppan också. bra cheese hang. Ja, två stopp in. Vi är på väg mot stopp tre som är Bar Schicchiate. Ursäkta om jag slaktade uttalet, men min italienska är ju mer eller mindre obefintlig. Bar Schicchiate, rätt nyöppnat. Det är väl en liten mat influencer som har det stället, om inte minns fel, som heter Kristoffer Åström. Klassiska liksom focaccia med fyllning kan man väl säga att det är. Schicchiate betyder väl något sånt också, fylld focaccia. Ni får gärna fact-checka mig på det och skriva vad det faktiskt betyder, för nu sitter jag faktiskt bara och killgissar. Jag har testat det någon gång tidigare och jag tyckte det var riktigt bra. Det är svårt att gå fel med smörgåsar med lite god charkuteri på. Nu är vi på Fleminggatan, hjärtat av Kungsholmen, och ska in på Bar Schicchiate här, som serverar lite goda smörgåsar. Här har vi en liten meny. Kan nog bli kanon. Jag är sugen på den med mortadella. Kanske blir en halva med någon annan god rackare också.
Ja, vi går in och så testar vi. Liksom tydliga smaker. Ja. Salamin igen. Det är en stor säljare. Ja. Kronärtskockan. Ja, men fan, kör en halv mortadella och en halv salam då. Ja, ja. Gött. Perfekt. Generöst med basilika. Det gillar vi. Vi har mortadella. Exakt. Och sen har vi salami. Det ser riktigt nice ut. Bra stuns i bröden. När jag ser de här smörgåsarna så undrar jag faktiskt hur fan vi ska klara att få i oss typ 3 smörgåsar till. Men vad gör man inte för research? Nu kör vi. Bra texturer. Riktigt fräscht med basiliken som liksom förhöjer alla smaker egentligen. Och sen får du krämen från burratan här. Och sen härligt med den här sötman från balsamikon och även från tomaten. Det blir väldigt välbalanserat. Focaccian, grym. Den är lite krispig, men fluffig på samma sätt. Kalaskombo. Testar smörgås nummer 2. Den med salami, lite kronärtskocka, fänkål, salami och grejer. Ser riktigt bra ut också. Salami vinner. Den var bättre för kör. Den här kronärtskockskrämen var ruggigt bra. Och mer välbalanserat i överlag. Härligt med lite citron på också. Jag förstör mitt IBA, men okej, men ni berättar lite snabbt. Ni har en ny meny på G. Ja, ny meny på G. Kommer vara totalt 9 mackor, om jag inte minns helt fel. Och lite mer variation på priserna då. Och sen har vi lite butternut, så här pumpa, sompuré, lite pancetta, lite mer tryffel, pecorino och grejer. Så det är en hel del att välja mellan. Nice. Och du har testat menyn nu? Ja, då, den har jag testat. Vad är favoriten på den då? Det skulle jag ändå säga vår svampmacka då. Då är det duxell och sen pancetta och tryffel pecorino. Det är en grym kombo. Den är grym. Stort tack, Arne. Ja, tack så mycket. 3 ställen klara. 2 kvar. Skitbra ställe. Vi orkade inte äta upp allting som inte helt förvånat nog hände. Men vi fick en bra doggybag. Sjukt bra service. Trevligt ställe överlag. Och som sades på kameran tidigare, de får ny meny inom start, så håll er uppdaterade. Nu drar vi vidare till Sandhäxan. Vi står utanför Sandhäxan, lite kö just nu. Det här är väl egentligen det smörgåsstället i Stockholm som har varit mest hypad under ganska lång tid. Startades av bland annat Jerka Johansson som har gett sig in i restaurangbranschen från den fina skådespelarvärlden. Jag har varit där förut, käkat lite grilled cheese och fried chicken sandwich som är helt otrolig. Har du varit här? De serverar även pilsner urquell här på ett väldigt klassiskt sätt. Så det, ja, jag gillar det här stället skarpt. Sen är ordvitsen i namnet inte fy skandig heller. Vi ställer oss i kön. Helt fullsmockat i vanlig ordning verkar det som. Och beställning sker i baren, så jag ska hämta lite käk. Och du får en bärs också, Gustav. Tack. Ett stycke humledryck. Och en liten limonata. Mysigt med tända ljus. Pluspoäng. Men jävlar vad gott det har varit hittills. Sjukt lyckat. Enda lilla hacket har väl varit nu att vi har haft
en liten kö. Men det gick ganska fort ändå. Det verkar rulla på. Bra rullians överhuvudtaget här inne. Man verkar få maten rätt fort också. Så. Nej, det är mysigt det här stället. Bra vibe. Den ser rätt varm ut, så vi får se om jag bränner upp gommen helt här. Men kolla på den här kycklingen. Så juicy ass chicken och så. Fint. Mm. Jävlar vad bra den här var. Här är verkligen kycklingen. Star of the show. Lite hetta. Sjukmör kyckling, bra panering, krispig som fan. Kommer verkligen direkt från fritösen. Du hör ju nästan, tror jag, hur krispig den är. Något vi inte har sagt än, vi kommer lägga länkar till alla restauranger som har varit på tidigare. Så ni kan gå in och kika lite på menyerna och sånt där också. Om ni inte har gjort det än, följ gärna, subscriba, likea, dela allt ni kan. Vi är helt gröna på det här, så hoppas att ni gillar det ni känner. Alltså den här dressingen var sjukt nice. Nu ska ni få se ett riktigt farbordstrick här. Ha alltid en servett i fickan. Nej, det verkar vara någon liten skön chili mayo. Isbergsalt som jag egentligen inte brukar vara jättehaj till, men den tillför ändå någonting här. Och sen har du såklart friterad kyckling. Måste vara någon bra spice mix i den också. Grillat bröd. Ja, det behöver inte vara svårt med så. Fjärde stället, femte smörgåsen, nästan helt nere. Det här var väl ändå den näst bästa tycker jag hittills av dem vi har käkat, eller vad säger du? Ja. Sjukt bra. Ja, jag tycker Ruben Macken den höll. Och sen en positiv bubblare var grilled cheesen som vi bara gled in på. Vi har dock ett ställe kvar som vi ska testa för att se om vi kommer ligga i fosterställning efter det här. Men vi ska till Stigbergets fot som ligger i Götgatsbacken och testa deras Philly Steak Sandwich. Så vi rullar vidare. Ja, sista stoppet och det femte stoppet för dagen, Stigbergets fot. Ska in och testa deras Philly Steak Sandwich som är förbaskat god. Det verkar vara rätt mycket folk i rullians här på Götgatan. Men vi kör, vi fortsätter och hittar Stockholms bästa smörgås. Haka på! Ja, exakt. Jag tänkte att vi kanske kan försöka få plats någonstans och mancha i oss den allt så kända. Tjena! Hej! We will do this in English if that's lovely. Right. Yeah, that's all right. So we have the head chef here, Sumo. Nice to meet you. Nice to meet I'm you. I'm Chris. Yeah. Nice to meet you guys. Hi. Then we have Shark here. Yeah. And then we have the same. Lovely. Hi, nice to meet you guys. And they cook nice all the food. We don't have anybody else working. It's always these three guys. Yeah. Really strong team. Right. And if you have any questions, I'll leave you with them. Yeah, sure. Yeah. Great. So, which is the best selling on the menu? We are best selling is steak sandwich, yeah, and cheeseburger. Yeah, that's the one we had. So easy. Good. Yeah. Yeah. So, what's the secret to this delicious sub? Because it's sauce and meat. Because we always use in Swedish. Yeah. And the cheese sauce. Sea sauce. We use in artisanal sea sauce, yeah. Swedish sea sauce. Okay. So that's why. You can see the different taste, yeah. Yeah, of course. So, and what meat do you use? We use in Swedish entrecote meat. Yeah.
Yeah. Well, you can tell it was super tender, the meat and everything. We use it like entrecote meat, like wagyu. Yeah. Look like a wagyu. Oh, yeah. Can I show you now? Oh, yeah, lovely. Yeah, it's cool. Very nice. Yeah. So we bought it is like a big pieces for 4 or 5 kilo. Yeah. And we cut it with slicer. So and after very we can we cook in grill with onion and we use in that's sauce. Nice. So add the sweetness to the meat as well with the onion. Yes. Yeah, it's so good. So can we have a look at the meat? Yeah. Ja, lite behind the scenes här. Superkul att få se hur köket funkar. Faktiskt första gången för mig som jag är inne i ett restaurangkök överhuvudtaget. Så det är riktigt spännande. Ja. Här kommer alltså köttet som de använder till vår Philly steak här. Som de har skivat tunt. So we want to meat and fat, you can see. Yeah. Like a Japanese wagyu meat. Yeah. It looks like, but it's Swedish meat. Our own recipe. Okay. So is it kind of a chili oil? Yeah, chili oil. Yeah. But we put in a lot of ingredients in this place. Yeah. So we could have salt here, but it's very nice. Yeah. Just some plain salt. Yeah. Salt and chili oil. Our own artisanal baguette. Yeah, from Panam, right? Panam. Made by Gustavo from Panam. But yeah, it's actually in Gamla Stan. But this is recipe from. For Mustafa, so this is artisanal. Yeah, lovely. For our own bread, yeah, everything for our own bread. Right. Kolla ytan på det där köttet också. The onion. Pinky, pink color. So it's done. Yeah, not fully through. Not fully through. Cooking very well. Oh, and the cheese is in. Yeah. Wow. We use in fried jalapenos, fried jalapenos. Yeah. And this and cheese sauce. But especially cheese. This cheese is from artisanal cheese coming from Dado, but. We use in a lot of spice ingredient inside, like little spicy, little sour, and little sweet. Yeah, you can really taste the acidity from the cheese as well. Yeah. And that's the final touch. Yeah. Crème de la crème. Yeah. Wow. Thanks a lot, guys. Wow. Beautiful. Kör här. Ja, det här är så jävla gott. I all sin enkelhet. Ost, kött, bröd, lök, lite jalapenos. Det är väl nästan allt du kan be om och fråga om. Av en smörgås. Brödet var krispigt, fluffigt. Sen får den här mjuka och liksom lena ostsåsen som binder samman allting. Gott med sötman från löken också. Och djup såklart från köttet. Den var ruggigt bra. Lika bra som jag minns det sist i alla fall. Och sen är det sjukt trevligt med den här hettan som kommer från jalapeno som inte tar över på något sätt utan mer bara binder samman allting. Ja, den här kan nog kliva in på en i alla fall topp 3 av det vi käkat idag. Jag tror att den hade varit ännu godare om den hade varit först ut. Men vad vet jag. Men ja, jag njuter fortfarande. Det är extra gott att skölja ner med en liten humledryck också. Som var en väldigt bra alkoholfri öl.
kul att man lägger ner lite tid på det också. Det är inte alltid som i dagsläget när man tar bilen som man kan unna sig en bra alkoholfri öl. Och ja, det är ju inte så mycket mer att säga om det. Det var riktigt, riktigt bra. Tar en tugga till. We will talk to Eric. We might come back and say goodbye to you guys. So thanks a lot for your hospitality. Thank you, take care. Have a nice weekend. Take care. That was a great experience. Yeah. All right. But nice. So you got everything you need? Yeah, I think 100%. So. Thanks a lot once again for the hospitality. Yeah. It's been amazing. Yeah, pleasure. Yeah. Nice to meet you guys. Ja, hörni. Femte och sista stället. Sex smörgåsar in. Vilken jävla service vi har fått här inne. Vi har fått kolla på köket. Vi åt en sjukt god Philly steak som... den smyger sig in på en andra plats tycker jag ändå. Starkt efter Ruben sandwichen som vi började dagen med på Schmaltz. Men ja, jag är helt överväldigad med hur snälla och öppna alla har varit med vår lilla YouTube-kanal här. Om ni tyckte att allt det här var kul, följ gärna oss på YouTube och på TikTok och på Instagram. Vi kommer lägga länkar till alla ställen vi har varit på här inne under, så kan ni kika lite vart vi har varit under dagens gång här i Stockholm. Tack snälla, så ses vi inom kort. Ha det bra!